Fem eller uppgift 9 i matte 2a, skriv ekvationen för den linje som går genom punkten 1 och 2 och som aldrig skär y är likadant, negativ 3x plus 8. Ordet ''aldrig skär'' Jag ska ha min penna då. Förlåt. aldrig skär'' Den påminner oss, oss om parallella. Parallella linjer betyder att de har k1 är lika med k2. De är exakt lika. Så vi har y är lika med kx plus m. Vi har redan k. Vår k1 är lika med negativ 3. Det är exakt samma med k2. Tänk på här att vår k2 är där. Då så, så vi kan använda den här punkten som Uppgiven i um, uppgiften så har vi två som är y, k som är negativ 3 multiplicerar med eh, vad blir det? Positivt 1, alltså är och sen adderar med m. Den som vi löser med är m, det är bara den som är inte med. Så so, negativ 3 adderar med 3 plus m har vi har två adderar med 3. Varför det? Den här vill jag bli noll så har jag m är 5. Så jag har i är lika med negativ 3x plus 5 som går igenom 1 och 2. Det var den som de vill att vi ska göra.